Hej och välkommen till topptur.se. Mitt namn är Per Jonsson Ulin. Och jag är Henrik Westling och idag ska vi prata om snösäkerhet. Ja, men i begreppet snösäkerhet ingår även lavinsäkerhet. Och där brukar man ju prata om tre viktiga delar. Och det är ju transiven, spaden och sonden. Sen blir det ju vanligare och vanligare att man använder en lavinryggsäck. Så det tänkte vi också titta lite närmare på. Sen förutom den här lavinutrustningen så tänkte vi prata lite grann om fallrisk med yxa, stegjärn och skarjärn. När vi väljer spade, Henke. Vad ska vi tänka på, eller vad tänker vi på kring spadar? Ja, men först ska den ju vara så pass lätt så du väljer av med den. Men den ska också vara så pass tålig att du kan gräva upp någon i en hårt packad lavinkägla. Så ett metallblad och ett skaft som är förlängningsbart tycker jag är väldigt viktigt. Sådär. Kolla gärna att spaden passar med den ryggsäck du ska gå med på tur. Mm. Så att den går in i ryggsäcken på ett bra sätt. När det gäller sond så är det viktigt att sonden är av en längd. De flesta är ju nästan 2,5 meter eller 2,30 brukar de flesta bli. När man tänker på sond så ska den ju såklart vara lätt att fälla ut. Lätt att fästa så att den hålls i den fulla längden. En fördel kan också vara att ha vajer istället för snöre då. För att du inte ska gå sönder som du har i ryggsäcken. Ja, jag har ju en lätt sond, men den kanske är sådär. Transiver ska ju vara en digital transiver. Det är nästan bara det som finns nu för tiden. Den får gärna vara hyfsat smidig så att du också väljer av med den. Den kan antingen bäras i selen eller i en ficka i kläderna. Och då ska fickan vara invändigt så att den inte kan lossna. Just den här modellen går att uppdatera med Bluetooth via telefonen. Så att du kan själv se till att du har den aktuella programvaran som behövs. Sen är ju enkelhet A och O. I en stressad situation ska det inte vara något som helst problem eller tveksamhet om hur du använder transiven. Öva, öva, öva. Exakt. Och vi kan väl säga att vi försöker väl öva i alla fall i början av vintern, kanske någon gång under vintern och ja, men så ofta man egentligen kan. Och alltid göra kamratkontroll innan man går iväg. Kolla att alla transiver är på innan man går iväg. Det finns lite olika varianter man kan göra. Det finns jättebra på internet att titta vad som kan vara bra. Mm. Sen har vi lavinryggsäck. Här finns det massa olika system, men alla bygger på att det blåses upp en stor luftbehållare. Och den här luftbehållaren gör att du ska bli den största partikeln i lavinen och därmed hålla dig i ytan. Storlek varierar lite grann beroende på vilken typ av tur du ska göra och hur mycket grejer du brukar ha med dig. Det här är en lite mindre, enklare modell för kortare dagsturer och liftåkning. Många är ju rädda för att resa med sina lavinryggsäckar. Det finns ju, såklart det finns olika system. Så är det många som är känsliga för just med patroner och hur ska man göra. Men gå in och läs på respektive företags hemsida så står det hur man ska kunna resa med dem på ett bra sätt. Mm. Där brukar det också finnas formulär att skriva ut då, som man kan ha i säkerhetskontrollen. Skulle det vara hårt ute och man kommer upp i en ränna till exempel där det börjar bli ganska jobbigt att gå så kan man använda det här. Det här kallas skarjärn och en form av stegjärn för skidorna, precis, som man då fäster i sin bindning. Den här ligger då i snön, så när du går uppåt så hakar den här i, vilket gör att du inte kan glida bakåt när du går uppför. En lätt, superenkel grej som vi ofta har i ryggsäcken för att man vet inte om du kommer på ett isigt parti eller hur det kan vara. Även om du går på skrå är det ju väldigt underlättande. Är det så att det blir så pass brant så du måste ta av dig skidorna trots skarjärn, då är det ju stegjärn. För skidåkning så är det ju nästan alltid stegjärn i aluminium eftersom du oftast kommer gå på snö eller bara kortare partier på klippa. Just de här är ju väldigt lätta, de går att vika ihop, ta liten plats i ryggsäcken. Vi kan också nämna att det finns ju också de som har en ståltådel och en aluminiumhäldel. Mm. Kan ju också vara om man vill använda det mer året runt kanske. Mm. Yxa är ju också kanske för att kunna säkra sig själv och ta sig förbi lite lättare klätterpassager. Lågvikt är viktigt på en skidalpin yxa, men definitivt ett huvud i stål, inte aluminium. Justerbar handgrepp tycker jag är väldigt bra att ha. Och lite böj så att man slipper vara nere med händerna i snön när man går i branta ränner. Ofta har man ju den här på utsidan av ryggsäcken, men när de är så här små så kan det ju faktiskt ibland vara en fördel att man bara kan sätta ner den i ryggsäcken. Mm. Viktigt då att man funderar på var spetsen är så att man inte sliter sönder dunjackan som ligger där i eller vad det nu kan vara. Men en relativt kort yxa är också bra att ha. För att kunna liksom hålla i sig och även hålla den vägen för att kunna liksom gå på en rygg till exempel. Mm. Just den där yxan passar ju faktiskt som skaft
till spaden också då. Så om man är riktig gramjägare kan man ju lämna den här hemma då. Men det sagt, så vill man ha mer information så följ oss gärna på topptur.se. Tack för den här gången.